Det här är Mörka spår. En rättegångspodd som tar dig dit där berättelserna är som mörkast och sanningen som närmast. Ja, då ska jag bara säga att det är förhör nu med tilltalad Alexander Nord, och det gäller då gärningarna i aktbolag 161. Vill du säga någonting själv först? Nej, det är lugnt. Att alla frågor, varsågod. Ja, tack för svar. Jag var inne lite på bakgrunden och sådär, hur det har varit innan och var du har bott och så. Men om vi ska få med lite på förhör bara. I förhör också så undrar jag liksom, hur var det tiden innan här gripandet då 9 mars? Vad gjorde du? Du hade någon sysselsättning och var bodde du och så? Jag bara kan berätta lite kort om det. Nej, jag bodde ju hos farsan i Mellbysundsvägen 80. Och jag hade inget jobb eller så, om det var där du syftade på. Nej, hade du haft något jobb tidigare eller hur? Sommaren 2024 tror jag det var. Ja, okej. Då hade jag jobb. Men något annat, hur var det med försörjning och så? Kan du säga något om det? Var det pappan eller vem? Det var farsan. Men du hade ingen egen försörjning eller pengar som du fick från jobb eller annat eller bidrag eller något sånt? Nej, inget sånt. Inget sånt. Men jag förstod det var lite knapert ekonomiskt då, om jag förstår det svara rätt. Ja. Okej. Men du tänkte, vad hade du för planer då? Skulle du bo hemma eller vad hade du för planer här på vårkanten för ett år sedan lite drygt? Men det var ju klart jag ville flytta ut liksom. Och när jag jobbade, farsan tog ju liksom halva lönen så jag kunde inte spara något från det ändå. Så det var liksom... Det gick trögt till. Inga konkreta planer då egentligen. Men så har... Mörka spår-podd. Hur var det med de här... Kan du bara berätta lite, hur kom du i kontakt med de här personerna som gav dig uppdrag? Lite kort bara idag. Vi kanske kommer in mer på det sen, men i kommande förhör. Men... Jag minns ju inte konkret, men jag vet att jag gick via typ länkar från någonting som ledde till grupper och så i Telegram. Och det var liksom så det började. Var det du som såg liksom de här annonserna, eller vi ska säga, var det du som tog kontakt? Eller? Jag tog ingen kontakt, det var i gruppchatter bara. Det var liksom jag kollade på det, jag kontaktade dem inte så. Men det är den vägen liksom som du kommer in i det här? Vägen var ju att jag skulle köpa droger. Ja. Och då frågade de om jag ville tjäna lite extra liksom. Så det var så det kom in i. Så grupperna var mer typ, vad säger man, prydnad. Så intressant. Okej. Ja. Men och så om man kommer in på narkotikan här då, det är ju både det här 4-CMC och cannabis hatt, så fick du tag på det, kan du bara kort säga. Då är det ju, jag känner att vi behöver inte säga så mycket om det, men... Nej, jag fick det som gåvor. Det var gratis. Jag fick det gratis. Av kontakt. Tidigare eller? Jag minns inte datum, men det var... Jag skulle gissa tidigt 2025. Men använder du narkotika själv då? Eller hur brukar det? Haschen röker jag aldrig typ hemma. Det gör jag inte. För den var helt oanvänd som hittades hemma. Och sen kick-in, det testade jag samma helg. Men innan dess hade jag aldrig tagit. Nej. Du har fått båda det här, eller menar du? Ja, exakt. Ja. Ska det vara för eget bruk? Jag skulle sälja, eller vad skulle jag med det då? Ingen ordentlig plan med det egentligen. Nej, okej. Som sagt, jag röker inte så mycket och det var 50 gram liksom. Okej. Jag har ju ändå förstått när det är ett förhör och lite så här att du är liksom tekniskt intresserad. Det finns bilintresse, mc-intresse eller är det med vapenintresse? Jag gillar det liksom på en ytlig nivå. Jag kan inte detaljer och grejer och så. Men jag är uppvuxen med spel och filmer och sånt. Så jag är liksom alltid fascinerad av vapen. Ja, okej. Och vad är det för vapen då som liksom... Och specifikt vilka vapen? Ja, eller vad är det för typ av vapen? Nej, men det är typ de som jag har airsoft hemma. Som den där Glocken jag hade. Det fanns en shotgun också liksom. Det är liksom allmänt vapen. Fast airsoft liksom. Bara det är formen jag är liksom ute efter. Det är inga riktiga liksom... Nej, exakt. Nej. Ja.
Okej. Och den här... ja, kan du berätta det här vapnet lite om som du har hemma då ändå? Hur hamnade det hemma hos dig? Ja, jag fick i uppdrag att hämta den. Så gjorde jag det och sen skulle jag förvara den en tid. Det var så den kom dit. Kommer du ihåg var någonstans du hämtade det eller fick det? Nej, det minns jag inte. Nej. Det var länge sedan. Kommer man hem med det till dig eller var du iväg och hämtade Jag det? var iväg. I Norrköping eller tror du? Jag minns inte exakt, men jag brukar inte åka så långt så det är möjligt. Du har pratat lite om Hageby och Mirum i förhör, men... Det kan vara så, det kan inte vara så. Jag är osäker. Ja. Okej, och den här personen, vem är det då? Ja, hur gick det till, eller hur fick du det här? Vad sa man om det här då? Liksom? Vad det var för någonting? Det var ett dead drop. Så den låg på en plats. Och jag åkte dit och liksom hämtade den bara. Jag hade ingen fysisk kontakt med någon. Och min kontakt som skrev en plats, vart det var och så. Då åkte jag dit och hämtade. Men okej. Och vad visste du vad det var då? Eller vad fick du för instruktioner? Jag minns inte exakta ord, men jag vet att jag fick bilden av att det skulle vara en attrapp. Orden minns jag inte, det var jättelänge sedan. Och det fanns ju ingen ammunition eller något, jag kände inte igen modellen heller. Så jag köpte den. Och då menar du att det var ingen som överlämnade till det utan du Det var ett dead drop. hämtade på Exakt. en plats menar jag? Eller? Så då har du fått veta tidigare då att det här skulle vara någon attrapp då eller? Jag minns inte ordagrant, men jag fick tolkningen att det skulle vara en attrapp. Hur länge skulle du ha det här och vad skulle det användas till i förlängningen? Var något du visste? Nej, det vet jag inte. Och vad fick du för det här då? Jag fick ingenting för jag blev tagen. Jag får ju betalt i efterhand. Vad skulle du få då? Visste du? Jag tror kanske 5 eller något. 5 000? Kanske. Det är länge sedan jag kan ha blandat ihop med annat. Jag vet inte. Ja, okej. Och de här, så väntar du på att du skulle lämna det ifrån dig då, så att säga. Ja. Hanterade du det någonting eller tittade på det eller? Ja, det såg ni ju i bilder också. Jag har ju ett vapenintresse så jag var intresserad att kolla på den. Testa det liksom. Hur den kändes och så. Det var ju DNA på mantelgreppet där från dig. Ja. Har du liksom gjort något med vapnet eller tittat närmare på det, hållit i det eller Jag gjort har ju hållit i det och så. någon mantelrörelse eller Det något är liknande? fullt möjligt. Okej. De här bilderna som jag visade här. Mörka Är det du? spårpodd. Den där med handsken i... Ja, det är jag. Okej. Så där har du... Ja, hur kommer det sig att de bilderna är tagna? Tog du dem själv eller var någon Jag annan? tog den själv. Så jag har ett vapenintresse. Så jag skulle inte ha den länge så jag tog bilder på den. Och det här att det skulle vara en attrapp då och inte ett riktigt liksom skarpt. Hade du inte... Är det verkligen så liksom som du säger att du inte förstod det? Min tolkning var att det var en attrapp. Och vad var det som gjorde att du gjorde den tolkningen? Jag minns inte exakt vad han sa, men jag minns att det han sa gjorde att jag tolkade det som att det skulle vara en attrapp. Sen med tanke på att jag inte kände igen modellen av pistolen heller. Och det fanns ingen ammunition eller liknande. Så jag liksom... Men Man du kanske visste längst in att det kanske kunde vara en äkta. Men det var inget jag liksom... hade det någon, tänkte men hade det någon betydelse om det hade varit en äkta eller inte? Eller hur såg du på det liksom? Var det liksom... Ja. Det är osäkert, för när jag hämtade den då... Alltså jag vet inte, jag vill inte svara på det. Nej. Okej. Ja, man såg, du tog ju att man plockar i de här bilderna då, eller foton när man plockar bort magasinet och så här. Och lite åtgärder ändå, när man känner kanske hur tungt det är, ja. Eller? Jag har en Airsoft hemma av en Glock. Den är väldigt verklighetstrogen också. Man kan plocka magasin, man kan plocka isär, man kan dra manteln. Så det säger ingenting. Okej, men hur länge hade du den här hemma? Jag minns inte hur många dagar. Jag minns inte. Men det var några dagar, eller? Ja.
Jag tror du har sagt någon vecka ungefär förhör, kan det stämma eller? Det kan stämma. Okej. Ja. Den här... ja. Kan du säga något mer om de här uppdragen mer generellt, Anna, som du skulle... Hur ofta var du skulle... Det fanns ingen tid, det fanns liksom ingen rutin på det. Så det hände titt som tätt liksom. Vad handlade det om för saker som du skulle... Hämta, förvara eller liksom hålla Vad var det för typ av typ av... föremål? Det vill jag inte svara på. Nej. Var det illegala Jag föremål? vill Eller? inte svara på det. Nej. Och du skulle få betalt då? Ja, korrekt. Och det var via... Var det via den här signal du fick då om jobben? Då? Ja, det stämmer. Och hur fick du den där telefonen då? Du hade båda med dig där när du tog i bil och den 9 mars i alla fall. Så att, Ja, det hade jag. Jag fick den efter Gaboro-mordet. Kvällen där. så det var viktigt att ha den nära, liksom Google Pixeln här i mars när du grep. Du hade båda med dig, menar jag. Både din egen... Jag vill hålla mig kontaktbar. Okej. Och du har inte haft den tidigare? Inte innan Gaboro, nej. För jag visade ju här att det finns ju... Både din vanliga telefon och den här kopplar ju upp liksom, samtidigt på ett antal platser. Ja, det var bara en gång du visade som var före Gaboro. Och det var klocket. Och det tror jag är slump. Jag tror ni visar just den bilden för att ni inte har några efter eller före den. Liksom. Men då i den 5 mars, eller vad säger jag, december till exempel. Det är inte du som... Nej, det är slumpat både i klocket. För det är varken för dagar efter eller dagar före det liksom visar samma. Men i övrigt, annars är det du som... I de fallen, det sammanfaller här som jag visade, då är det du som har den, menar du? Allt som händer efter 19 december borde det. Varför skulle du ha just en sån telefon, det här Google Pixel? Vad är det som är bra med dem då? De sa att de var säkrare. Och att min telefon är väldigt man kan inte lita på den batteri. Den dör väldigt snabbt och den är svår att ladda. Så det kan vara svårt att hålla kontakten så. Är det någon kryptering eller något sånt? Det är min tolkning. Okej, och den du har haft kontakt med, du har pratat, där nämns, kan du säga något om vem det är? Du har ju nämnt ett namn eller ett alias eller vad jag ska säga. Gilberto har du pratat lite om i förhör. Är det Jag har haft något? kontakt med Gilberto, ja. Jag hörde inte vad du sa. Jag har haft kontakt med Gilberto, alias Gilberto. Är det han som har gett instruktioner eller Nej. som har varit din huvudkontakt eller? Nej. Nej, okej. Ja, vi kanske återkommer någonting kring det. Det fanns ju i den här chatten här då också, det pratas om Tabbe och bil. Är det något som du vill säga något om? Är det... Inget jag minns konkret något om. Så nej. Tabbe, vad är det i din värld? Men det är ju pistol. Vet du om du var och hämtade någon pistol? Jag minns inte situationen. Och det är inte den här pistolen som du har hemma som... Men det tror jag inte. Nej. Okej. Ja, just det. Ja, jag tänkte på det här. Jag tror du sa... Men du trodde du skulle få 5 000 för det här. Jag vill minnas att det var... Jag har sagt lite mer i förhör här, men det kommer du kanske inte ihåg. Jag tror jag chansade i förra också. Även först, alltså... Det kan variera. Jag kan blanda ihop det med något annat också. Vad kan det handla om mer eller liksom än 5? Jag tippar på 5, det känns rimligt. Jag minns inte siffran i huvudet. Okej. Ja, jag stannar här så länge tror jag. Försvara, varsågod. Ja, men några korta frågor. Jag nämnde ju sakanställningsvis här att du, när du har utfört uppdrag så har det aldrig handlat om att du är utförare av någonting. Ja.
Nu har du fått frågor av åklagaren här vad det är för typ av uppdrag. Men om du sammanfattar själv nu då, de uppdragen som du har åtagit, du behöver inte uppge några Mörka andra spårpodd. specifika än de du är åtalad för. Men de uppdrag som du har utfört mot betalning, vad har det handlat om? Det är att förvara, hämta och lämna. Det är liksom de grejerna. Och har det här skett mot betalning då som du har utfört? Ja, det är grejer? korrekt. Ja, och vad är skälet till att du har gjort det här då? Jag har inget råd med socialt liv om jag inte skulle ha de pengarna. Jag har liksom inte råd med dessa grejer hemma. Vi åt inte bra mat. Och vi bor långt bort från stan. Så jag hade inte råd med bensin och åka och träffa kompisar liksom. Så utan de pengarna jag skulle inte ha haft något socialt liv. Vi kommer ju komma in de andra dagarna här på, så det är ju bland annat 2 tjejkompisar som du har varit väldigt nära med. Det är Nathalie och Jolin och så en Erik, en kille. Yeah. Och var har ni träffats då? Vad är det för typ av umgänge ni har haft? Jolin träffade jag på City-Gross-parkeringen. Hon var där med en gemensam polare. Är det såna här bilträffar som ni... Just då det var ingen bilträff, men sånt folk brukar hänga på parkeringar liksom. Träffade jag henne där. Nathalie var på en fest i Halloween tror jag. Och Erik var via Jolin. Men de här personerna som du har umgåtts med, då, vad har du behövt för att kunna ta dig till dem då? Hur har du tagit dig runt? Jag började åka bil eller motorcykel och det kostar bensin. Du sa annars hade jag inte haft något socialt liv. Nej, exakt. Jag bor långt från stan. Så man behöver pengar för att ta sig ut. Och de här personerna som du till vardags har hängt med och umgåtts med, är det personer som på något sätt lever i kriminalitet eller har några gängkopplingar eller? Absolut inte. Mörka spårpodd. Och syftet med de här uppdragen har varit att få pengar. Ja. Tillräckligt bara för att kunna ta mig runt. Jag har uppfattat det när vi har pratat att det inte är så att du har tänkt att du ska bli någon... Miljonär, nej. Nej, utan det här har varit för att ta dig runt, för att kunna käka bra mat, köpa kläder. Ja. Och den här Google Pixel-telefonen, den uppfattade jag, det var tydlig när vi pratade att den har du inte fått förrän efter. Vi ska gå in på det senare, du behöver inte gå in närmare på det idag. Men är det helt säkert att den telefonen har du inte haft före den 19? Ja, det stämmer. Jag har inte haft den då. Nej. Och den 19 december, får du den telefonen före eller efter händelsen? Som... Efter, senare på kvällen. Ja, tack. Jag stannar där. Inga fler frågor. Då avslutar vi förhöret. Då så, nu startar vi. Då är det förhör nu med tilltalad Alexander Nord. Vad gäller det gärningarna under aktbolag 162. Då, vill du säga någonting själv först eller vill du att åklagaren ställer frågor direkt? Ja, han kan börja. Då lämnar jag över ordet till åklagaren. Varsågod. Ja, jag tänkte, igår var i förhöret och pratade lite egentligen med utgångspunkt från 9 mars och så bakåt en tid. Nu är vi flyttar vi oss bakåt i tiden här då, så att jag tänkte bara höra lite vad du gjorde under hösten 2024 där och en bit in i december. Det är ett tag sedan, jag förstår, jag kommer ihåg det. Liksom, jag vet inte om du berörde det riktigt igår, kommer inte ihåg. Men jag tror vi pratade mer om vårkanten där då. Men vad gjorde du hösten 24 där? Hösten så, ja. Och framåt där mot december. Bodde du hemma där? Alltså, ja, jag bodde hemma. Inget jobb så. Nej. Om det var där du menar. Ja, precis. För du hade haft något jobb tidigare, men... Ja, exakt. Det var ett så här tidsjobb, jag vet inte vad det heter. Tidsbestämt. Liksom. Och när slutade du där? Jag tror det var augusti 24. Ja. Jag inte har fel. Okej, och hur var det sen då? Var det med ekonomin då, om vi återknyter till det lite för din del liksom här fram mot december, senare delen av hösten? Ja, alltså... Så är det där med på vilket sätt? Ett tag i början var det ju bara jag var typ hemma, fick åka ut med bilen en gång i veckan ungefär. Och då var det liksom raka vägen dit och sen tillbaks. Och det var typ de pengarna jag hade vid det tillfället. Köpte inget extra. Mörka spårpodd. Såna grejer.
För du hade inga, alltså levde du på dina föräldrar då på något sätt alltså? Eller vem var det som liksom bekostade ditt uppehälle om man säger? Just då det var Liv. någon enstaka swish från någon förälder. Men du klarar dig i övrigt då, om du inte jobbar eller får någon annan inkomst eller? Det gjorde jag ju inte. Så det var ju därför det blev som det blev. Att jag vände mig till fel folk. Det var det som gjorde att du hamnade i de här, som jag ändå menar, kriminella kretsarna. Och som du säger att du började redan igår, att du började ta uppdrag av olika slag. Och började det redan på hösten eller var det längre fram Jag, vintern? Eller när började det? Kommer du ihåg det? det var mot december. Jag tror det var bland de första uppdraget där vid Överum Gusum-området där borta. Och sen, jag vet inte om det var något innan. Nej. Okej, om du bara kort ska beskriva de där. Alltså, jag har gått igenom det här, det pratade vi lite om igår med telegram och så här. Att du hade det först i din vanliga telefon och du har ändå fått olika, de här annonserna som jag säger, eller uppdragen som man lägger ut. Ja. Varför blev du intresserad av det? Eller varför hamnade du och tog emot sådana meddelanden? Ja, jag vet inte riktigt, jag minns inte exakt. Jag vet att jag gick via olika länkar. Sen kom jag liksom till sådana grupper. Jag tyckte det var lite spännande att liksom kunna se typ ett beställningsjobb, typ kasta äpple i Malmö. Sen kan man läsa några dagar senare liksom, det har sprängt i Malmö. Jag tyckte liksom det var lite intressant på så sätt. Man liksom ser lite... Men var det att du såg någon chans att själv ta det och tjäna lite pengar eller? Inte de jobben som adverterades där. Nej, utan vad var det du liksom tänkte kunde vara lämpligt? Ja, men mindre liksom låg risk. Och det är typ att förvara grejer. Ja, tanken nummer 1 då. Möjligtvis transportera också. Och vad var det för grejer då, menar du? Vad var låg risk i sammanhanget? Det varierade. Och vad kunde det vara till exempel, om du ska ge några exempel? Nej, jag vill inte svara på det. Och varför inte, eller? Nej, jag vill inte bara. Nej. Nej. Vad kunde man få för ett uppdrag? Typ? Mycket pengar? Det varierar också beroende på hur länge och sådana grejer. Men det kunde från kanske 1000 upp till 10. Något sånt. Har det handlat om, eller vet du att du har att det handlat om vapen eller då, när vi är inne här på vid den tiden på året? Har det varit Efter ett tag så såg jag ju det. Men jag visste ju inte hela tiden. Nej. Och bara kort, alltså hur kom du i kontakt då med uppdragsgivaren? Jag skulle köpa droger. Och då i samband med det de frågade om jag ville tjäna lite extra liksom. Så det var så. Var det, på vilket sätt hade ni kontakt då? Jag vet inte om det var Snapchat eller om det var Telegram. Jag minns inte exakt. Var det på din telefon då, menar du? Ja, det var min telefon. Du menar att du hade inte Google Pixel då förrän senare? Ja, korrekt. Runt 19-20 där då? Eller? Ja, exakt. Det var då jag fick den. Återkommer till det imorgon då. Ja, och vet du någonting om de här som var dina uppdragsgivare? Var de befann sig eller? Nej. Träffade du någon gång, alltså pratade du i telefon någon gång? Jag pratade telefon med dem. Det gjorde jag. Träffat någon? Jag har träffat folk de har skickat ut typ. Men om det också är dem utan att jag visste det kan jag inte svara på. Så det kan vara andra personer som de i sin tur anlitar, menar du? Ja, det skulle jag gissa. Och hur mycket, kan du säga hur mycket sådana uppdrag då har det varit om vi tittar under
fram till och med att du sitter i lägenheten i Dalhem där. Hur mycket var det innan där tidigare? Dalhem är där i Överum. Ja, Det var första där. var det första? Det var första. Så du hade inte gjort någonting innan då alltså? Så gott jag minns, nej. Okej. Just det. Ja, vad hände då? Ja, ska vi liksom gå till det här i den här lägenheten då i Dalhem där som ju som sagt ligger utanför Överum och alltså söderut här när man åker då. Ja. Men kan du berätta lite om de där dagarna? Vad gjorde du precis innan? Innan jag åkte dit, eller? Efter december så verkar det som att du hamnar i den här lägenheten där på eftermiddagen, på kvällen snarare. Ja. Och vad har du gjort dagarna innan då? Eller? Alltså innan jag kom dit? Ja, minns du vad du gjorde dagarna innan? Och... Det minns jag inte. För länge sedan. Du hade några kontakt med någon angående uppdrag och så inför? Alltså jag hade ju kontakt med dem angående där. Men det var liksom inte någon som andra uppdrag och så. Det liksom gällde just det. Och kan du bara berätta, vad var det för uppdrag då? Eller vad var det du skulle göra just de här... Anledningen till att du befinner dig i den där lägenheten, vad var det? Jag skulle ta med mig en grej upp. Skulle vara där med det. Och sen jag skulle ta med det tillbaks. Det var så, om man förenklar. Ta med en grej dit. Ja, förvara en grej. Jag har liksom en grej, tar med dit. Och sen är jag där några dagar med det. Den grejen liksom. Och sen när allt var klart, jag skulle ta tillbaka. Vad hade du med? Ja, om vi börjar med, hur kom du dit då? Jag blev upphämtad av den där Erdif. Den här Erdif då, hur kände du honom sen tidigare eller? Ja, min uppfattning var att han blev skickad av min kontaktperson. Så jag tror inte jag hade någon personlig kontakt med Erdif via telefon eller något. Okay. Och sen, ja, det är han som dyker upp och hämtar dig då? Ja. Vet du vad det är? Är det hemma hos dig? Eller? Där är busshållplatsen i närheten där jag bor. Ja. Okay. Precis. Och sen då, vad hände sen? Han kommer med bil då eller? Och... Ja. Ja. Och sen då? Ja. Hade du med dig någonting? Mörka Jag hade spår bara med på. min väska. Och just då det var inget liksom speciellt i den. Sen vi åkte upp till Norrköping. Och någonstans i Marielund. Jag har förklarat mer specifikt i förhör och så. Men där han gick ut, hämtade någon grej vid någon soptunna. Återvinningsstation eller vad det var. Sen han la ner i min väska och vi åkte vidare. Och så gott jag minns så åkte vi raka vägen till det där lägenheten. Vad var det för väska du hade med dig då? I någon svart ryggsäck. En instruktion du hade fått att du skulle ha med en väska eller kommer du ihåg det eller? Jag är osäker men jag brukar ha med väskan för jag hade bland annat med vapes. Jag hade med mig ett par mjukisbyxor för jag brukar åka i jeans annars. Och sen hade jag med så här laddare så man kan ladda, så man ställer telefon på trådlöst liksom. För att min telefon har jätteproblem att ladda med sladd. Men ja, men vet du vad du ska då liksom när ni åker iväg eller visste du? Ja, jag visste inte platsen. Men själva uppdraget då var alltså att du skulle förvara något på någon plats och sen med det tillbaka menar du? Eller? Ja, i princip. Ja, alltså jag minns inte varenda detalj. Det var jättelänge sedan.
Så de kanske sa vart det var eller något. Men det är inget jag minns. Någon instruktion om att du skulle förvara något på någon annan plats ett tag. Var det så? Eller typ, Ja, ungefär så. får du ta med din ryggsäck och sen kommer den här, det får hämta dig. Ja. En bostadsplats i närheten av din bostad. Och sen åker ni in till Norrköping och Marielund är ju en stadsdel här. Ja. Och där stannar ni, sa det. Ja, han stannar upp lite kort. Han går ut. Han hämtar något som ligger liksom gömt bakom någon container. Så dead drop som vi snackade om förra gången. Och sen kom han tillbaka och sen vi körde vidare. Vad gör han? Ser du vad det är han tar med eller? Jag såg att det var en påse. Vad gör han med den påsen då? Han lägger den i min väska. Ja. Och sen... Ja, säger han vad det är eller varför han lägger det i din väska eller varför han gör som han gör? Alltså jag frågar ju inte direkt. Så gott jag minns så sa han ingenting. Och sen då? Sen vi kommer fram till lägenheten. Och sen var det samma kväll skjutningen hände. Samma kväll jag kom dit. Ja, jag påstår att ni kommer ner dit. Att telefonen tar upp där sen i det området. Din Samma kväll det skjutningen. kommer ner där sen. Och sen eftermiddag där. Eller tidig kväll. Ja, okej. Och skjutningen hände samma kväll. Ja, men då jag antar att jag kom dit. Ja, vi bärde ner en säng minns jag. Det var någon så här säng uppe vid vinden eller vad det är. Och sen jag chillade. Och han hade så här billig spampizzor i frys. Han hade choklad, det fanns lite cola och chips och så. Liksom färdigt där. Sen jag chillade ett tag. Sen de kommer. Han hade gått efter en stund. Men sen han kommer tillbaka. Jag tror han har en annan person med sig. Jag minns inte hur den ser ut eller så. Och sen han tar saker från väskan. Och han frågar om man kan ta min lur också. Telefonen menar du? Ja, exakt. Och jag känner inte att jag är i en position att säga emot så. Vem är det som säger så menar du? Vem är det som gör det här? Så gott jag minns är det Erdiv. Så han får telefonen och Mörka spårpodd. sen jag tror jag räknar kulor och sånt någonstans emellan där. Jag är lite osäker på exakt tidslinje. Vad sa du att du räknade? Kulor, skott. Okej. Men det låg i ett annat fack så jag liksom såg aldrig pistolen. Så, om det var en. Nej. Men jag ska bara fråga, när ni åker ner då, när du åker med han Erdif här ner, ni stannar i Marielund här då, stannar ni på något mer ställe sen innan ni kommer fram till den här lägenheten? Jag är osäker. Jag tror vi åkte raka vägen. Men jag är inte helt hundra. Jag har inte minne av att någon speciellt ställe eller någon ort eller så att ni har stannat. Nej, det minns jag inte. Och vad gjorde ni på vägen ner? Pratade med varandra eller vad gjorde ni? Det var väl lite småprat kanske. Lyssna musik. Det var inget mer speciellt än så. Lite verkar han då? Vad är det för person? Han verkar väl trevlig antar jag. Normal. Jag vet inte vad jag ska säga. Jag fick något intryck att han hade var styrande på något sätt i det här. Min uppfattning var ju att han kontrollerar grejer på marken. Liksom. Att han sa... Personen som var på plats som sa vad som skulle hända liksom. Vad jag skulle göra och så. Och sen, ja du kommer dit och vi har ju sett en film där, eller bilder från filmen snarare, just här. Ja, när jag sitter i lägenheten. Ja. Det är den där lägenheten där du är och Ja, det är korrekt. så din namn där och hand och lite grejer på bordet. Och, Jajamän. vad filmade du där eller var det? Jag vet inte. Kanske att jag rökte inomhus och ville skicka till någon. Jag vet inte. Men det var ju inte något vidare möblerat så vi... Nej. Och säng hämtade ni på vinden. Så Ja, exakt. han hade med och gjorde det eller? Ja, han var med.
Det gjorde vi när vi kom dit precis. Och sen fanns det lite mat och så, men ja, i frysen. Okej. Och sen då, vad är liksom, vad sa du, då försvinner han, kommer han tillbaka sen med någon annan kille? Vad sa du? Ja, exakt. Han åkte därifrån och sen han kom tillbaka en stund senare. Jag vet inte hur lång tid. Och då skulle han skulle plocka en grej från väskan. Och sen innan han skulle gå, han frågade om han... Eller han sa att han skulle ta min lur. Liksom. Varför då? Jag vet inte. Jag kände inte att jag var i en position att ifrågasätta. Jag är liksom i deras händer där ute. Och hur länge är han borta innan han kommer tillbaka då? Jag vet inte. Det kändes som länge i alla fall. Jag var väldigt När det kommer samma dag eller en annan dag? Ja, det tror jag. Jag tror det var sent på kvällen. Men alltså jag är osäker. Ja, okej. Och då tar han något ur vapnet, men du ser inte vad det är, eller? Nej, de går till köket. För det är liksom vägg mot vägg, så jag ser inte om de går runt. Okej. Och så var det en till kille, sa du? Ja, jag tror det. Jag vet inte om jag såg han, men jag för mig hörde röster liksom. Jaha, och sen åkte de, eller var det så? Ja, exakt. Och då var du kvar med din ryggsäck. Ja. Vad var det i den, sa du då? Just då var det nog ingenting förutom mina egna grejer. Du pratade om att du räknade någonting och... Jo, men det var borta vid det laget. Så de tog antagligen med sig kulorna. Ammunition menar du, eller? Ja, exakt. Så det fanns... Ja, menar du då liksom... Eller ja, när var det du satt och räknade ammunition då? Jag minns inte exakt tidslinje, men jag tror det var innan de kom tillbaka. Så liksom emellan RDF åker första gången tills han kom tillbaka. Emellan där jag tror jag räknade. Och varför gjorde du det då, eller? Jag blev tillsagd tror jag. Hur många var det då? Jag tror det var runt 15-16. Om jag minns rätt. Men då såg du inget vapen alltså? Utan... Nej, det låg i ett ytterfack liksom. Ett annat fack i väskan. Okej, och liksom, jaha, vad skulle du räkna dem för då? Ja, jag vet inte. De stod åt mig och räknade hur många kulor det eller skott det är liksom. Okej, ja. Och då gör du det. Ja, var de borta sen, vet du det? Eller? Jag minns inte att jag kollade direkt, men alltså jag skulle gissa på att de tog med kulorna. Men jag tror inte jag kollade. Nej. Okej, och då sitter du där med ryggsäcken då, som med dina egna grejer. Ja, korrekt. Och sen då, vad händer sen? På kvällen eller de närmaste dagarna? Jag chillade bara, typ. Tills jag skulle åka hem igen. Jag satt och chillade. Åt det jag hade, kollat på grejer på telefon. Det var typ det. Kom någon tillbaka sen, eller? Mörka Vad spårpodd. tog RDF vägen då, till exempel? Jag blev ju hämtad av han. I slutet. Och sen åkte vi till någon... Jag vet inte vart det var. Vi åkte någonstans. Och där jag mötte upp någon av hans tjejkompisar eller något. Och sen jag hoppade över till den och sen vi åkte till Norrköping. Det var den 13 där. Sen det kopplade upp din telefon på eftermiddagen i Norrköping. Ja, då måste det vara 13 dig. Men jag har inte personligen... Alltså jag har inte koll på datorn själv. Okej, men då kan den här RDF ha kört dig från Dalhem där och sen till någon annan ort och sen var det någon tjej som körde vidare. Ja, korrekt. Är det en minnesbild du har, eller? Det är det jag minns. Ja. Men om han RDF eller någon annan kom tillbaka någonting under den där tiden, innan ni åkte tillbaka till Norrköping? Jag kan inte lova något. Det var jättelänge sedan. Möjligt, kanske, men liksom... Det är oklart. Man kan ändå undra var du sitter där. Det är långt ute på landsbygden. En ryggsäck med dina egna grejer i då. Varför? Fast det var ju att jag hade med mig grejer dit. Och sen jag skulle ha med mig grejer tillbaka.
hade du det då, eller tillbaka? Ja, jag hade det tillbaka. Men med tillbaka det i så fall, eller om det var det som låg i från början, eller? Jag skulle gissa på att det är det eller någon. Alltså jag minns inte allt, det var jättelänge sedan. Ja, men jag förstår att det var länge sedan. Så. Men okej. Men det vet du inte. Såg du när grejerna kom tillbaka då? Eller liksom var någon minnesbild av det? Ja, alltså, inte något konkret. Jag vet att jag hade dem tillbaka. Jag vet inte liksom exakt stunden de kom tillbaka. Så jag tror att någon har lagt tillbaka grejerna i din ryggsäck, men det är du inte, kommer du inte ihåg nu. Jag minns inte exakta tillfället det hände, men jag vet att de har gjort det. Vad skulle du få för det här uppdraget då? Det var liksom 2 i 1 jobb ungefär. Så det, 2 i 1, det var liksom en rush. Det var 2 jobb i 1. Så när jag accepterade det här jobbet, då jag gick också med på jobbet som skulle ske 19 december och däromkring. Så jag skulle liksom få betalt efter allt och jag tror det var ungefär 15. Vad sa du? Det var ungefär... 15 000 alltså. Okej. Det som händer, eller för den perioden där nu satt i lägenheten i Dalhem där som det heter, och i det som hände den 19 sen här. Ja, exakt. Det var liksom satt ihop ungefär. Det var liksom, jag accepterade ett jobb, då skulle jag göra båda. Och det var inte att vara utförare, göra något i de här... Nej, det var att förvara grejer. Lämna, hämta liksom. I den stilen. Ja, det var ju sen... Ja, i frågan då... Lämnade du den här lägenheten någonting under tiden? När du var där i Dalhem? Jag tror när jag väl hade kommit dit så lämnade jag inte förrän jag skulle liksom åka tillbaka hem. Okej. Och du vet att det var så, eller? Nej, jag tror det var så. Var det några andra än RD och ytterligare någon eventuellt som dök upp under den här tiden? Inte vad jag minns, jag tror inte det. Jag tror det var de 2. Mörka spårpodd. Ja, okej. Så du sitter där i alla fall och i något läge så har du inget att bevaka eller? Nej, då väntade jag typ på att få tillbaka det. Så är jag lite osäker på när det kom tillbaka. Ja, exakt. Du vet inte vad det var, om det var något vapen det här eller? Kan det ha varit ett vapen? Ja, i efterhand fick jag reda på det. För det var ju det som var hos Erik. Så när jag kollade hem hos Erik, då jag visste att det var ett vapen liksom, förstår du? Men innan dess jag hade inte fått någon bekräftelse att det var vapen. Hur fick du reda på det då? Ja, jag tror jag skulle kanske ta något från väskan och råka se det eller något. Jag hörde inte riktigt vad du sa. Jag tror jag skulle kanske ta något från väskan och råka se det. Och sen jag ville kolla på det närmare i badrummet. Eller något liknande, jag minns inte exakta omständigheterna. Men det är du som har filmat där på hos... Ja, det är korrekt. Jajamän. Erik, känner du honom väl eller nu? Han är kompis till kompis typ. Men alltså, jag har hängt med han i samband med dem, men jag har aldrig hängt med han själv. Nej, men det är du som har filmat det där då? Ja, det stämmer. Varför gjorde du det då egentligen? Jag minns inte exakt. Jag minns inte exakt varför jag filmade. Kanske jag skickade till att någon ville veta om jag hade vapnet. Kanske jag ville skryta, men mot någon, jag vet inte. Men var första gången du tittade då, menar du, vad som var i väskan? Ja, först då jag såg att det var ett vapen. Men alltså, med tanke på att jag hade hittat ammunition innan, jag kunde ändå gissa lite. Men jag bekräftade aldrig förrän då. Man såg att det var ett vapen och så var det 2 patroner i alla fall i den där påsen, kunde man se på filmen. Ja. Och sen den här jackan då, den här Sleisanger-jackan där som man tog i beslag hemma hos dig. Just. Det är din jacka, ja. Det är ingen jag brukar använda, men alltså den är väl min. Var det
Hade du med dig den då vid det här tillfället till Dalhem, eller hur hamnade den i så fall på det här? Ja, uppenbarligen hade jag det. Men liksom jag brukar inte använda den jackan, så jag vet inte. Nej. Jag skulle gissa på det här på grund av videon liksom. Ja. Men är det så, nu har vi ett visst utlåtande från NFC här, men är det så att du liksom för egen del kommer ihåg att du hade den i väskan, jackan, eller är det utifrån vad du har fått veta i de här Det utlåtandena? är mer utifrån vad jag har sett, för jag har inget eget minne av att jag haft den jackan där. Nej. Men jag säger inte emot. Det var ju så här tändsatspartiklar på den jackan. Ja, ni såg ju också på själva videon att pistolen låg på jackan i väskan. Det kan vara det liksom. Ja, exakt. Om det nu var med då, så att säga. Ja. Har den varit i någon annan gång i anslutning till någon vapen eller? Nej. Eller Nej. det vapen som gick igenom igår, det har inte... Vad sa du där? Det vapen som vi pratade om igår, som du hade hemma i bostaden. Ja, nej, det tror jag inte haft någon koppling till det. Nej. Men alltså, jag kan inte lova något. Jackan var eventuellt med. Sen såg vi ju på bilden, och jag kommer återkomma lite till det imorgon där. Vi såg ju, det är ju en annan jacka, den här som heter LS där, tror jag. Den här Ja, det är min vanliga jacka. tunna dunjacka. Ja, jag vet vilken du menar. Man ser, hade du den när du var i Dalhem där? Det verkar som att det är den man skymtar där. Ja, jo, man ser ju den orangea grejen på ärmen på videon där. Så det stämmer. Du hade en annan jacka när du var i Dalhem. Det, Det var ett fall också. Sen den här Sleisang-jackan då eventuellt. ja, det är olika tjocklek på dem också. Kommer in i bilden, det kan du inte säga något om. Inte exakt. Ja, man hade hittat i fickor där också, tändstickspartiklar. Har du haft liksom någonting i den jackan någon gång? I fickor liksom? Inget jag kommer ihåg konkret. Jag har liksom inget minne av att jag använt den jackan heller. Det är liksom, jag använder väldigt sällan. Ja. Så det var hos Erik Björk och du filmade där. Vad hände sen då med... När du sände det utifrån uppkopplingar och så verkar det vara det på kvällen den 13 som du är där. Ja, jag lämnar ifrån det. Ja, jag lämnar ifrån vapnet då samma kväll. Det var därför jag hade med den dit också, för jag inte ville... Till vem då? Eller hur går det till? Till en person jag mötte upp. Jag vill inte svara på. Vad gör du de närmaste dagarna sen efter den 13 där? Jag tror jag bara chillar typ hemma eller med polare. Det är inget mer som sticker ut, tror jag inte. Okej. Men så lämnar du det här vapnet till någon då, säger du? Ja, det stämmer. Och patronerna då? Ja, det hängde ju med vapnet. Och sen det här uppdraget du hade fått då, som det var 2 liksom? Ja. Samma som du säger. När påbörjas del 2 då? Jag vet inte datumet, men alltså ni har ju på uppkopplingar och sånt när jag tog mig in vid stan. När man ska borra ärendet. Så det är ju då jag... Ska vi komma in mer på det, men vad är det ditt uppdrag då liksom? Om vi bara ska knyta ihop det här lite. Det är samma som innan. Förvara, hämta, lämna. Det är som en... Är det något vapen i del 2 eller? Det vill jag inte svara på. Mörka spår-podd. Och du vet inte vad det var egentligen i del 1 heller? Förutom Efteråt, ja. Förutom att du filmade här ett vapen då den 13 liksom. Ja, exakt. Precis. Okej. Ja. Kan vi bara göra ett uppehåll där? Vi har ett problem. Tolken måste gå 15:30. Kan vi göra ett uppehåll i förhöret med
Alexander att ta det här vittnesförhöret med Azizola, eller? Ja, åklagaren många frågor kvar nu. Jag har inte jättemånga frågor kvar, tror jag faktiskt. Jag tror jag har gått igenom. Det är inte så många, men det kanske... Och förhöret med Azizola, hur lång tid tar det? Nu är det tolk på det. Jag vet inte hur mycket tolk han Han är behöver. svårbedömd, tror jag, utifrån förundersökningen. Inspelningen igen. Då är det fortsatt förhör med tilltalad Alexander Nord och då åklagaren som fortsätter. Varsågod. Precis, det var ju... Vi slutade väl nu, som jag minns det, då med det här vapnet som du filmade hemma hos Erik Björk då. Att du lämnade ifrån det där på något sätt på kvällen sen, menar du? Ja. Och du ville inte säga hur eller till vem, var det så vi slutade, tror jag? Ja, jag tror det. Okej, och det, ja, inte säga något. Varför vill du inte säga något mer om det? Eller vill du säga var någonstans det skedde, eller? Jag minns inte exakta platsen. Och vem det var vet jag inte, men jag vill inte beskriva heller. Nej. Okej. Vet du om du lämnade till någon eller om du la det på någon plats? Jag lämnar till någon. Du lämnade till någon. Okej. Och när du lämnade det här, tog du liksom, hur gick det till då? Alltså, hade du det i din väska och du lämnade ifrån dig vapnet och patronerna liksom, eller hur gick det till rent? Ja, jag lämnar det rakt av. Rakt av liksom. Så ni hade träffats någonstans och vem var det här då? Eller alltså någon du kände igen sedan tidigare, eller? Jag vill inte svara på det. Precis, jag tror. Och sen sa vi väl, vill jag minnas nu, att du var kvar och chillade i Norrköping sen. Typ. Jag minns inte exakt, men jag kan vara med polare, jag kan ha dragit hem. Jag vet inte. Och sen så ingick liksom det här som hände den 19 december, någon slags förvaring av något slag som del 2 i den här... Ja, men ungefär så. Jag vet inte om det var kopplat. Imorgon, så jag tror inte vi... Okej, det är så lite upplägget var. Jag vet inte om det var kopplat så, men jag vet att liksom, gjorde jag ett jobb, jag skulle göra det andra. Okej. Jag hade bara någon fråga kvar här. Jag tror inte vi berörde det riktigt här, men jag visade ju att du söker ganska mycket på nätet här, på Gusum och så. Hur kommer det sig? Ganska snabbt efter på kvällen eller natten och sen fortsättningsvis? Ja, jag vet inte exakt hur, men jag tolkade att vad jag gjorde där hade en koppling till det som hände där. Jag minns inte om det var liksom att de kanske sa något eller liknande. Men jag minns att jag gjorde den kopplingen. Och då jag var nyfiken vad det var för något, så jag kollade upp det. Och då har du sökt på just Gusum och... Alltså, Ja, jag fick det. visste du att det skulle hända något där då? Eller att det hade hänt något där? Jag minns inte exakt, jag fick något till mig. Jag tror jag fick något till mig. Någon person kanske nämnde Gusum. Men det var som sagt jättelänge sedan, jag minns inte exakt detaljer. Frågan är ju sen då, följdfrågan här, om det är du som har varit i Gusum och skjutit mot Daniels lägenhet. Svar nej. Nej, det är inte du. Nej. Men på något sätt så visste du att det I efterhand. hade hänt och du sökte på det Ja. lite senare på kvällen. Ja, det stämmer. Och det hade inte med att du ville veta hur det gick och vad man hade för spår efter eventuell gärningsman eller vad man hade kommit fram till. Men polisen brukar inte dela mycket sånt ändå. Så det var lite mer att jag var nyfiken vad som hade hänt. Okej. Jag ska bara fråga slutligen här också. De här... Ett kompisgäng här då. Jolin Andersson Forsberg heter hon, ja. Hon är med i det här kompisgänget, eller? Ja, det stämmer. Och Nathalie Nordberg är inte med, förstår jag, i kompisgängen. Ja, men, hon är separat, kan man väl säga. ja, är det goda vänner till det här? Ja, det stämmer. Så här, kanske. Ja. Sen hur länge då? Alltså, jag tänker nu i december 2024 där och hur länge hade ni liksom hängt ihop? Jag tror jag träffade Jolin första gången 24, typ juni. Och Nathalie, jag tror jag träffade henne ungefär samma tid.
Men vi blev inte liksom nära förrän vi träffades på en fest vid Halloween, tror jag. Eller någon fest. Och liksom hur nära dig stod de? Men vi umgicks nästan till dagligen. Med båda eller? Inte samtidigt. Nej. Det är liksom någon av dem ungefär varje dag. Var andra med killar eller tjejer i det här? Som... Jolin hade ju några kompisar. Ja. Så det var liksom mycket hennes vänner. Och sen vi mötte folk vid Citygrossparkeringen. Där var liksom, hängde folk, träffade polare där. Har ni pratat något om vad som har hänt i Gusum den här kvällen? Har ni i den här kompisgängen eller du med Natalie berättat något? Eller pratat om, menar jag? Jag kan ha nämnt att det har hänt något, liksom, att en händelse. Jag kan inte minnas ordagrant vad jag har sagt och såna grejer. Men har du sagt till dem eller antytt på något sätt att du är inblandad i den här Gusum-händelsen? Det är möjligt att jag har visat att jag haft någon koppling. För jag kände själv att jag hade haft någon koppling med tanke på omständigheterna kring vad jag gjorde vid lägenheten och såna grejer. Men varför drog du själv den kopplingen då genom att bara vara där? Jag lämnade iväg ammunition och såna grejer. Jag fick till mig från någon av kontakterna eller något som gjorde att, jag vet inte om de nämnde Gusum specifikt eller vad. Jag fick till mig ändå att liksom, det fanns en koppling mellan det. Så du, Jolin, och sen även med Natalie, ni kan ha pratat om det här och du kan ha sagt saker om det. Det är möjligt. Mörka spår-podd. Okej. Ja, jag tror jag hade inte någon mer frågor kvar här. Jag tror jag stannar där för att se om jag kommer på något mer, men jag tror det var... Då ser målsägandebiträdet har någon fråga. Ingen fråga. Nej, försvararen. Ja, jag tror faktiskt att jag har fått svar på nästan allt som jag ville fråga. Men jag vill koppla lite kring det här med Jolin och Natalie. Ja. För de har ju hörts under utredningen, det vet ju du också. Ja. Och då har ju de pratat om att du har skämtat om att ena sekunden sagt att du har något med saker att göra. Vi kommer ju även hantera det här som hände med Ninjos Gaboro. Att du liksom har hintat som att du skulle ha med saker och ting att göra, men att du kunde skämta om saker och ting. Vad kan du förklara? Har du gjort det? Har du hållit på att skoja på ett sätt om det här så att det är liksom... Alltså vi har haft en skämtsam stämning om bland annat Gaboro och bland annat det här. Och det, är liksom, det har aldrig varit någon seriös diskussion om det. Nej. Det har alltid varit blandat med skratt, liksom glädje och såna grejer. Så jag har aldrig sett på deras reaktioner att de har tolkat det som seriöst. Nej. Men Och tydligen, de har ju pratat om det bakom min rygg, så de misstänkte väl mer än jag trodde liksom. Men känner du igen om de har sagt grejer typ som att de undrat om du har med saker att göra och sådär, att du har liksom... Jag kan ha varit lite undvikande, men jag har liksom inte erkänt rakt ut så. Nej. Jag kan ha varit lite undvikande. Okej. Och jag tänker att du ska få precisera lite här, för det kan ju låta lite illa att det här var skämtat som så. För jag tänker det här, vi har ju pratat om det här som har hänt med Ninjos Gaboro. Vad har du för relation till, även om inte du kände honom, men har du haft något emot honom eller någon konflikt med honom? Eller? Jag gillar hans musik. Det var enda jag visste om han, att han gjorde musik. Jag visste inte hans verkliga namn eller något sånt. Nej. Och när du säger så att du skämtar, bara så att du får förtydliga att det handlar inte om att du har skämtat om att han har blivit dödad, utan ni pratar skämtsamt om olika saker. Men om situationen liksom. Kommer vi inte in på det här i nästa ställe? Jo, men jag tänkte att eftersom det kom in här bara så, men du har pratat med Natalie och du har pratat med vad heter det, Jolin om det här, och ni kan ha skämtat om typ att du har insinuerat att jag kan ha haft någon typ av koppling. Ja, okej. Du fick ju också frågan här några av åklagarna, vad kände du att du hade för koppling? Ska du precisera då, är det så att du innan den här skjutningen i Gusum var, eller är det efter den har skett som du har fattat att du har haft kanske någon form av koppling? Efteråt, hela tiden, efteråt. Vet du att du har haft någon koppling till, eller är det så att du anar att det skulle kunna vara så? Jag är osäker, jag tror jag är ganska säker på det. Men jag är inte säker om jag har fått det bekräftat av någon. Så. Nej. Men när du befann dig nere i det som har visat sig vara överrum som du själv inte känner till. Kände du då till någonting som skulle ske? Någon plan, brottsplan? Att det skulle... Nej.
Nej. Jag fick ju information liksom stegvis. Det jag skulle göra, det fick jag veta. Nästa steg fick jag veta när det var dags. Så det var så här, jag visste inte mycket om vad som skulle ske i framåt. Nej. Och så vitt jag förstår och utifrån vad du har sagt så har du inte varit på plats i Gusum eller någon annan ort än på Nej. sjukhus den här kvällen den 11 december. Nej, det stämmer. Nej. Ja, tack. Inga fler frågor? Nej, avslutar vi förhöret.